nästa gäst. Det är fotbollstalangen och filosofiläraren som sadlar om och blev författare. Fast han är nästan mer känd för det han säger än för det han skriver. 2009 ska bli hans år. Han kommer att vara överallt och nu är han här. Välkomna in Björn Ranelid! Det är här. Ja. Men tack och lov att det finns sådana som du i Sverige som sticker ut och vågar ta för sig och vågar vara stolt över det de gör. Jag tycker det hedrar dig, Björn. Ja, det tycker jag. Det är fantastiskt råd. Och 2009, det ska bli ett år då du ska finnas överallt, har du bestämt. Du ska exponeras i olika sammanhang. Jag har en liten lista här på vad det är du ska göra för någonting. Ska säga, jag kan få ställa mig upp för att det ska räcka här. Hur blir man en så här populär författare? Vi ska läsa lite grann vad du gör. Du spelar in dokumentär för SVT, skriver på en bok om hundar. Spelning med Tales i Ystad, du ska till Gällivare. Hur bär du dig åt? Du är författare. Så är det. Ja. Själen är gränslös. Och det är det enda som rör sig med ljusets hastighet, 30 000 millisekunder. Nu ska vi inte gå in på metafysik och sånt, tycker jag. Om du bestämmer dig för att ha sinnena vidöppna, inte låta dig ätas och frätas inifrån av hat, avund och ilska, så har du ett mirakel som finns inom dig. Det gäller bara att behålla detta miraklet. De flesta människor går så långt för att upptäcka ett mirakel. Och sen plötsligt blir de varse att de har det inom sig. Vi föds med miraklet redan för första början. Men vad är det svaret på varför du ska göra så här med saker? Ja, det kan man säga. Men jag har en vad ska vi säga, inneboende kraft genom andra människor, inte genom mig själv. Jag har ju sagt redan från början att jag är ju egentligen ingenting utan andra människor. Jag har formulerat det så att jag simmar från stranden jag till stranden du i havet vi. Alla människor är redan i begynnelsen fullkomliga. Alla barn som föds på denna jord är rent genetiskt, biologiskt fullkomligt. Men vi fuskar bort detta genom att vi tar död på barn som flyger till exempel, som gärna vill komma nära solen. Alla mina barn har fått leva de liv de har velat leva och vill leva. Som pappa gäller det bara att ge dem ett oinskränkt mått av kärlek. Okej. Okay. Jag vet att du har en väldigt speciell handstil som du bland annat använder när du signerar dina böcker och kanske när du skriver övrigt också. Vi ska ta ett litet smakprov. Här har vi det, en signering. Oj. Från pappa. Det här har du skrivit. Din signering måste ta flera dygn om du håller på så här i varje bok. Den tar 6 sekunder. Jag kan göra den här med en penna om du är på 6 sekunder. Är du så snabbare än den här stilen? Absolut. Vi har lämnat in det här anonymt till en grafolog och fått en liten handstilsanalys. Är du redo att höra vad grafologen sa? Jag kan ju säga vad de säger. Svulstigt. Detta är en kreativ person med stor arbetskapacitet, lidelse och engagemang. Inte utan inslag av stolthet. Sannolikt har han en god fysik. Känner du igen dig så här långt? Ja, det var ju som jag själv hade skrivit det. Ja, det var det. Och vi fortsätter här. Handstilen pekar mot en person med en inte helt okomplicerad blandning av självhävdelse och anspråkslöshet slash ödmjukhet. Att inte vara för mer än andra och samtidigt stå fram som en unik person vill den här personen. Känner du igen det? Vilken analys, den är fullkomligt briljant. Du ska få hela utskriften sen, du känner igen det? Absolut, jag skriver den här konflikten den pågår inom dig, mellan att du vill vara anspråkslös och ändå sticka ut. Alltså det är ju så att alla människor måste få lov att säga vad de gör. I Sverige så lever vi i ett land där den främsta och mest spridda sjukdomen kallas för jante. Och den sprids epidemiskt, det finns ingen medicin. Alltså om människor finge lov att bara trona det miraklet som jag talade om i begynnelsen, så skulle världen förvandlas i ett slag. Det kostar ingenting och det väger ingenting. Kärleken, erotiken, lidelsen. Du pratar inte gärna om dig själv, va? Du går liksom iväg åt ett annat håll med en gång. Jag talar nästan aldrig om mig själv. Du gör inte det. Alltså, det finns är det din hemlighet? Nej, det finns människor som tror att jag är egocentrisk eller självisk, men jag talar väldigt sällan om mig själv. Jag talar om de som har varit med och skapat mitt liv, mina föräldrar, kärlek från barn och hustru och goda vänner. Alltså. Är det dem jag ska intervjua istället för dig ifall jag vill veta någonting om det?
Ja, det är bra. Du är härlig. Jag behöver inte genomlysa dig särskilt länge. Du har en lampa inom dig. Tack så mycket. Jag vet att du jobbade som lärare i filosofi och svenska på gymnasienivå innan du slog igenom som författare. Trivdes du med det jobbet? Jag ska påstå att jag hade religionskunskap och matematik också. Men det är så att det finns inga gömställen. Det är det mest obarmhärtiga, kräsna och krävande publik som finns. Så jag kan säga, Peter, att det var så jag lärde mig att stå inför publik utan att vara rädd. Mm. Det var ganska krävande ändå. Ja, det var krävande för att jag satsade så hårt varje lektion. Och jag har ingen mål att gå på sparlåga. Jag går aldrig på 80%, jag går på 100%. Nej, det kan jag tänka mig. Men uppskattar eleverna här då? Det hoppas jag. Jag gjorde mitt bästa. Jag säger vad som ska stå på min gravsten. Han gjorde sitt bästa. Han var tämligen flitig. Ja. Så är det. Jag tror inte vi får veta så mycket om hur kanske Björn var som lärare. Så därför får vi ta in ett sanningsvittne i den här frågan. Jag välkomnar in musikjournalisten Per Sinding Larsen. Oh.